Det finns ju också förstås en massa skydd som man kan ge patienten för att ge trygghet. Och många vill nog kanske ha ett stort skydd. Men det är ju jättestort. Att gå med en ankstjärt, det blir ju väldigt tydligt. Det finns ett smalare som man kan ha som också ger en trygghet. Men om man har haft en olycka, då måste man ju ta av sig allt utanpå också. Så därför är det inte så himla lätt med en byxa. Det beror på sammanhanget. Det finns mindre skydd som är alldeles utmärkta och som är längre. Och det här innehåller dessutom ett kolfilter. Som har man mycket problem med gaser och vill känna sig trygg, så ger det här ett skydd mot lukt. Det kan ju vara bra att veta. Det finns också med vingar och ett som inte är lika långt. För en man kanske det är obehagligt att ha en så pass lång binda. Man kan ju säga skydd istället för inkontinenshjälpmedel, fast det är ju det det handlar om. Det finns också en fjäril som man kan sätta om man bara har lite som fläckar. Eller allra minst ett sånt här bomullspad kan man köpa på apoteket. Det finns också något som heter analpropp. Men efter en massa undersökningar och en skör slemhinna är det kanske svårt att tänka sig att föra in någonting. Men har man nedsatt känsel och bara lite mindre soiling, så kan det vara alldeles utmärkt. Den ser ut som en liten tampong och det är precis vad det handlar om. Du tar lite vaselin runt ändtarmsöppningen och sen för du in den så att du känner att den är innanför ringmuskeln ordentligt. Vad som händer är att det här höljet löser upp sig av fukten i tarmen. Och så blir den så här. Och hjälper då till att täta. Minska risken för läckage. Det här bandet ska hänga så. Och det kan kännas lite obehagligt. Men det är för att du ska kunna ta ut den. Och inte spola ner den i toaletten. Det är också viktigt. För att den här kan ju ge en nödighetskänsla. Men det kan ju också vara en träning. Att knipa och hålla emot. Faktiskt att det kan vara det. Så det är ett bra tips. Det har kommit en ny som innehåller en vätska. Och den blir kanske lite mjukare då. Och den får man också in. Och den har en ledare som man tar bort sen. Det kan gå åt mycket underkläder. Och då kan man också faktiskt förskriva en sån här nätbyxa. Som håller skyddet på plats. De är tvättbara. Mycket av det här kan hjälpa patienten att känna en ökad trygghet. Så det är viktigt att de får reda på det.